Du känner förmodligen till kopplingen mellan rubrikformaten och innehållsförteckningen. En rubrik som är definierad som rubrik 1 kommer att hamna som huvudrubrik i innehållsförteckningen och så vidare. Men om du har figurer och tabeller i ditt arbete och vill ha med dem i en figur- eller tabellförteckning, hur gör man då? Ja, det här funkar faktiskt på ungefär samma sätt, fast det är lite annorlunda ställen man behöver gå in på. Först ska jag tala om för vad det är för någonting som är figurer och sen kan jag lägga till en automatisk förteckning. Jag börjar med att tala om vad det är för någonting som är figurer. Då går jag ner i arbetet till min första figur. Jag klickar på den. Och så går jag till fliken referenser. Och här väljer jag att jag vill infoga en beskrivning. Det här är en figur så att jag kontrollerar noga att det står att etiketten ska vara figur så att det blir rätt typ. Och sen gillar jag att göra ett mellanslag och sen skriver jag beskrivningen. Jag kan välja om beskrivningen ska komma under eller ovanför objektet. Jag vill ha den under och så klickar jag OK. Där hoppar du den in. Jag har en figur till, den ligger här. Så jag gör samma sak med den, jag markerar, jag väljer infoga beskrivning, ett mellanslag. Så går jag tillbaka till min sida med innehållsförteckning. Och här tycker jag det är en bra idé att börja med att gå till start och välja att jag vill visa dolda tecken. För nu behöver jag hamna på exakt rätt ställe. Jag vill nämligen ha in den här figurförteckningen direkt efter innehållsförteckningen, men före den här avsnittsbrytningen som visar att sidan är slut. Jag tar och gör för säkerhets skull 2 radbyten. Så har jag lite plats att spela på. Här vill jag ha in den. Den ska heta figurförteckning. Jag gör ett nytt radbyte och sen går jag upp igen till fliken referenser och väljer infoga figurförteckning. Här behöver jag kontrollera att det är just etiketten figur som ska hämtas och så klickar jag OK. Nu behöver jag inte se dolda tecken längre så jag går tillbaka till start och så döljer jag dolda tecken igen. Jag hade velat att detta såg ut som en rubrik, men jag kan inte göra det till en rubrik för då kommer det hoppa in i innehållsförteckningen och det vill jag inte. Utan jag gör bara så att jag ställer in precis så som jag vet att mina rubriker är. Så där. Och till sist så vill jag ta bort avståndet efter stycket. Så hamnar det kloss på och ser snyggt ut. Så figurförteckningen är alltså en egen enhet. Den ingår inte i innehållsförteckningen utan är en egen enhet. Men annars fungerar den ungefär på samma sätt som en innehållsförteckning. Exempelvis är det så här att om jag nu lägger in en figur till. Och den vill jag lite lurigt ha liksom mellan de här 2 figurerna. Jag kontrollerar så att den ligger på egen rad. Det gör den. Och så gör jag ett radbyte. Och sen gör jag exakt likadant som förut. Referenser, infoga beskrivning. Mellanslag och detta ska heta RGB-modellen och OK. Då ser du att den här blev figur 2 eftersom den kom in mellan dem. Och går jag upp till min figurförteckning, högerklickar och väljer uppdatera fält och uppdatera hela tabellen. Så hoppar den också in. Och precis likadant funkar det med tabeller. Jag har bara en enda tabell, men den ska få sig en egen förteckning den också. Jag för muspekaren över tabellen och klickar på fyrdubbelpilen för att markera hela tabellen. Och sen så ser jag till att jag är på referenser och väljer infoga beskrivning. Nu är det viktigt här att se till att etiketten inte ska vara figur längre, utan nu ska jag ju ha etiketten tabell. Och så ett mellanslag och så skriver jag beskrivningen. När det gäller tabeller tror jag det vanligaste är att man placerar beskrivningen ovanför objektet. Men du kan givetvis välja att lägga det under ifall du skulle vilja det. Jag lägger min ovanför. Och så går jag tillbaka till min innehållssida. Jag gör en rubrik till min tabellförteckning och ställer in den som jag vill ha den. Och så klickar jag under rubriken och väljer igen. Referenser, infoga figurförteckning. Och nu ser jag till så att det står tabell i rutan för vilka etiketter som ska användas. Och så klickar jag OK.